ska bara kolla varandra när vi kör i, vad heter det, F1-boxen. Eller boxen, ja. Vi börjar kolla då. Okej, vi kör en trippel. Trippel, ja. Okej, jag kör quick rewind. Det är fett äckligt. Bruh. Ja, vi kör bright. Jag vill köra den där with rewind. Vi kör en my god, vad jobbigt. Okej, jag testar. Vi kör 3 whip. Okej, 3 whip inte mitt område, men jag gjorde det ändå. Vi kör double finger. Jag har aldrig gjort det heller. Kör kick lite. Japp. Jag ska testa heel kickless, eller double kickless, eller vad det nu heter. Vi testar. Va? Ska vi köra hela packen? Eller ska vi, finns det något mer att göra? Barbar. Okej, okay, ja. Kör visst. Vi kan köra live. Okej, vi kör whipboard dit och bar whip tillbaks. Jag kan inte det. Yeah. Ska vi göra en heel double? Oh, en heel double rewind. Han drog det, så då lägger jag också dra det. Jävlar, den var fin. Ja, väldigt fin. Vi kör typ... Vi kan köra eller, alltså jag har typ för lite energi för att testa. Vi kan köra typ så här Brian. Vi så här åker upp. Vi kommer så sen kör vi Brian. Okej, ja, vi kan försöka. Ja. Han drog det, så då måste vi göra det. Vi kör finger whip upp och double ner. Kom igen, ni tar det. Jag ska testa det här också. Jag ska, jag kan inte det här. Hur känns det att vlogga då? Är det så här? Typ, man håller lite högre upp. Så. Alltså man ska ju typ hålla så. Ja. Men det kan ju bli fett awkward ibland när man inte är in the mode. Då bara känna... Vad ska man köra? Är du, filma en trippel ner för boxen. Elias.Johansson med 3S. Okej. Whip. Front scoot. Whip.
på den där. Där vi körde tidigare. Så här. Shit, den bara stannade upp. Den bara... Vi kan köra flatline. Flatline, alltså jag är sämst flat. Jag har fortfarande inte lärt mig whip rewind. Jag kan inte. Och inte heel rewind. Du, jag kanske kan dra heel rewind flat nu. För jag är peppad. Vänta, kan du filma här va? Ja. Okej, okay. Kolla nu, first line. Oh, oh my god. Jag har aldrig dragit det. Okej, tack. Nu drog jag lite där, nu ska jag göra det en gång. Jag försöker linea in heel rewind. Okej, heel rewind, kom med. Ja! Vi ska försöka bright flip flat. Nej, nästan. Yeah! Vad är det inte bra för dig? Nej! Det blir kickligt istället. Hallå, jag ska dra whip bar. Och jag ska line on. Jag ska dra trippel. Jag är klar, oh jävlar, jag är så klar för dagen. Nej. Okej, double hill. Nu drar det. Yeah. Jag kör också double hill. Okej, då kör jag också double hill då. Ja, då måste jag dra det. Jag trodde han skulle ha den där va? Men så var det tyvärr inte. Bästa inward flat. Okej, vi slutar flat session nu. Vi kör en liten unboxing på hotellet. För varje video måste jag ha en unboxing i sig. Jag vet inte vad det här är, men... Jaha, okej. Du, det där är riktigt snyggt. Alltså, kolla på det här. Vad är det här? Men det där är farligt. Alltså kolla här liksom. Här vill man duscha. Och så bara, alltså man ser rakt in. Ja, det är ju lite för öppet. Lite cringe. Kan jag tycka. Hallå, kolla det här också.
Damn. Och så har vi lite öl. Fast den här köpte vi. Ja, precis. Vilken choklad, den här är min. Absolut, ta den nu. Och det här är den här nya Fanta. Alltså den är messa. Den är messo. Men det här är för våra, det här är våran crib. Hemska good shit. Alltså ni gillar chili, eller chili eller vad ni nu säger. Köp den där chipsen om ni inte har gjort det. Alltså ni hittar. Sjukt goda. Ja, det är helt sinnes. Man hittar inte dem överallt. Men hittar ni dem, köp dem. För att de är goda. Och här har vi den här i alla fall. Tjena, där är jag. Man står här i duschen. Man bara, tjena. Och det är helt sinnes. Varför? Jag fattar inte. Här mjölk. Ja, kaffemjölk. Jaha, vad dum jag är. Should we end today's vlog? Alltså jag skojar inte, det här kommer nog bli den bästa editen som finns. Ja, det också. Alltså jag drog fett många bangers. Jag har haft en asgrym dag. Och nu blir det sovat. Eller jag ska, ja jag vet inte. Men tack så jättemycket Team Fairplay för den här resan. Här, där är namnet. Följ dem. Och det skulle stå. För mig också. Och Bayron. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon och de som var innan. För jag antar att den kommer bli uppstyckad i flera delar. För att jag filmar fett mycket. Ni får ha det bra tills nästa video kommer. Vi lägger oss nu. Ja, nej, godnatt. Vill du bärma kameran eller?